Ja, du får hålla i den för jag filmar nu. Det hackar. Mm, jag såg det. Jag såg det. Vad är det som händer? Trasigt. Nu vet man ju inte hur mycket det räknar upp till. Man vet inte hur mycket tid det räknar upp till. Nej, varannan gång ser du. När det pausar. Mm. Man vet inte hur mycket tid det räknar upp till om det är paus. Och nästa period börjar. Han har svart där, mitten på plan, farbror. Ja. Hej då, hej då. Brugger här.
Han brukar ha blåa kläder egentligen. Mm, kan ha lite. Ebba skjuter. Mm. Jättebra frispark. Uff. Nej, de pratar inte. De pratar med de röda pratar med de röda och de vita med de vita. Ja, du menar de röda killarna där nere? Ja. Ja, men det är ÖSK fast de har röda tröjor. Pratar de med ÖSK? Ja, de hör till ÖSK. Ja, de ropar till de vita ÖSK-tjejerna. Tjejerna. Gud vad han skrev. Det blev ju mål. Nej, han blåste av först. Offside. Men vad? Det räknas inte. Åh, tror jag det blir mål.
det kommer börja regna. Herregud! Varför måste de skydda bollen när de står i målet, de vita? Varför måste de skydda bollen? De vill skydda målet. Ja, men varför håller de i mål? Nej, det är bara för att... De skyddar ju mål. De skyddar ju målet för en. Har de andra spelare, eller har de andra såna här röda om de skadar sig eller sånt? Eller sånt? Jo, de har andra. Tänk om de röda är mål. Ni gjorde G-mål. H, jag gjorde mål. Vart är siffran då?
Alltså den där tiden är så knasig. Mm. Alltså den räknar fel. Och det står ingen etta på H. Eller det kanske inte gills när de gjorde mål. Jo, det gills. Varför står det inte en etta då? Jag vet inte, de har glömt att trycka på någon knapp. De är för sega, de som inte gör. Mamma är här. Nej, jag vet inte. Ser inte. Thank you.
Nu står det ju 1-1. Mm. Ja. Du ville ju se ÖSK göra ett mål. Ja. Först gjorde de röda, sen gjorde ÖSK. Kan du hålla in lite försiktigt, ska jag bara så bara håll försiktigt en liten liten stund. Jag tyckte att jag såg mammas bil. Där är hon! Får du med dig och ringer hon snart på telefonen. Va? Ringer hon snart på telefonen och undrar vad hon är. Kan du också göra. Försiktigt nu så du inte tappar den. Och så tar du längst till vänster. Där. Och så Maria Caban. Sidan. Bra. Mm. Hejdå. Jag vinkar bara till mig så ni ser oss. Är det Emma som ska skjuta? Ja. Thank you.
kan ju gå ut där. Så ja. Nu går hon. Hoppas hon går till andra sidan. Mm. Som har skadat sig. Mm. Får en ny hoppa ut. Mm. Jag tror att det är mamma. Sätt hon sig där borta. Kommer i halvtid. När det är paus. Kan jag ringa till henne? Thank you.
det. Jag får inte vara varmt hela. Thank you.
kommer inte Ask göra det, men jag vet inte. Nej. Kolla om det plingar om Ask sitter och knappar i den, jag vet inte. Det är rutinerat gjort. Det var... Nej. Astrid. Som drog i tröjan. Ja, det var Lisa. Jag tänkte tröjdragningen nu. Thank you.
får visa mamma var din cykel står. Thank you.
Thank you.
Mm.